Dal. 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 Bakom. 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 Stol. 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 Stark. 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 Mat. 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 Väska. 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 Långsam. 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 Gråta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Frånvarande. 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 Dal. Dal. Bakom. Bakom. Stol. Stol. Stark. Stark. Mat. Mat. Väska. Väska. Långsam. Långsam. Gråta. Gråta. Ha kvar. Ha kvar. Frånvarande. Frånvarande. Slips. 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 Svart. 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 Moster. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Oroa. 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 Skog. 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 Bröst. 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 Ensam. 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 Låna. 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 Tillsammans. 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 Slips. Slips. Svart. Svart. Moster. Moster. Studie. Studie. Oroa. Oroa. Skog. Skog. Bröst. Bröst. Ensam. Ensam. Låna. Låna. Tillsammans. Tillsammans. Hud. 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 Ha. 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 Ringa. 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 Promenad. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Bok. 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 Anteckningsbok. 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 Vild. Vild.
Vild. Vild. Sylt. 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 Chef. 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 Hud. Hud. Ha. Ha. Ringa. Ringa. Promenad. Promenad. Tvärs över. Tvärs över. Bok. Bok. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Vild. Vild. Sylt. Sylt. Chef. Chef. Seger. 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 Gryta. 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 Bra. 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 Ny. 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 Kök. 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 Familj. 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 Springa. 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 B. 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 Av. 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 Varm. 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 Seger. Seger. Gryta. Gryta. Bra.
Bra. Ny. Ny. Kök. Kök. Familj. Familj. Springa. Springa. B. B. Av. Av. Varm. Varm. Färg. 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 Polis. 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 Fråga. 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 Räkna. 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 Blod. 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 Klassrum. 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 Hoppa. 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 Fabrik. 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 Fånga. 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 Farfar. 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 Färg. Färg. Polis. Polis. Fråga. Fråga. Räkna. Räkna. Blod. Blod. Klassrum. Klassrum. Hoppa. Hoppa. Fabrik. Fabrik. Fånga. Fånga. Farfar. Farfar.
Falla. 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 Orm. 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 Äta. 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 Måltid. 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 Resten. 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 Bära. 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 Fröken. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Godis. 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 Frukost. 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 Falla. Falla. Orm. Orm. Äta. Äta. Måltid. Måltid. Resten. Resten. Bära. Bära. Fröken. Fröken. Koka upp. Koka upp. Godis. Godis. Frukost. Frukost. Söt. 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 Hög. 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 Smutsig. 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 Kall. Kall. Kall.
kall öga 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 arm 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 kläder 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 bro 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 igen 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 komma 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 söt söt hög hög smutsig smutsig kall kall öga öga arm arm kläder kläder bro bro igen igen komma komma penna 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 växla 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 leende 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 väder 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 tå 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 examen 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 hjälp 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 galen galen
galen, galen, stövlar, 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 lärare, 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 penna, penna, växla, växla, leende, leende, väder, väder, tå, tå, examen, examen, hjälp, hjälp, galen, galen, stövlar, stövlar, lärare, lärare, borsta, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, hatt, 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 lögn, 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 dålig, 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 nu, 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 nu. Runt, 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 betala, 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 betala. Ner, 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 arg, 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 arg. Borsta, borsta, ha sönder, ha sönder, hatt,
Hatt. Lögn. Lögn. Dålig. Dålig. Nu. Nu. Runt. Runt. Betala. Betala. Ner. Ner. Arg. Arg. Mycket. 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 Älskling. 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 Döda. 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 Färsk. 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 Förlåt. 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 Meddelande. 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 Torr. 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 Hoppas. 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 Sitta. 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 Grön. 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 Mycket. Mycket. Älskling. Älskling. Döda. Döda. Färsk. Färsk. Förlåt. Förlåt. Meddelande. Meddelande. Torr. Torr. Hoppas. Hoppas. Sitta. Sitta. Grön. Grön.
Hemlighet. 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 Hungrig. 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 Jaga. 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 Växa. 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 Billig. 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 Samla. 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 Mus. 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 Små. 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 Tand. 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 Gris. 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 Hemlighet. Hemlighet. Hungrig. Hungrig. Jaga. Jaga. Växa. Växa. Billig. Billig. Samla. Samla. Mus. Mus. Små. Små. Tand. Tand. Gris. Gris. Fylla. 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 Göra. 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 Katt. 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 Besök. Besök. Besök.
Besök. Jacka. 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 Mormor. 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 Ronda. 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 Rena. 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 Tvätta. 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 Skjorta. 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 Fylla. Fylla. Göra. Göra. Katt. Katt. Besök. Besök. Jacka. Jacka. Mormor. Mormor. Ronda. Ronda. Rena. Rena. Tvätta. Tvätta. Skjorta. Skjorta. Klar. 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 Kanin. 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 Kropp. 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 Nötkött. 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 Sluta. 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 Tillbaka. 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 Mot. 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 Känna till. Känna till.
känna till känna till dyr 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 resa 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 klar klar kanin kanin kropp kropp nötkött nötkött sluta sluta tillbaka tillbaka mot mot känna till dyr dyr resa resa hål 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 gaffel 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 hård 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 skicka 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 peppar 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 ljuv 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 strumpor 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 elefant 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 dörr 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 cykel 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 hål hål gaffel gaffel hård
Hård. Skicka. Skicka. Peppar. Peppar. Ljuv. Ljuv. Strumpor. Strumpor. Elefant. Elefant. Dörr. Dörr. Cykel. Cykel. Lång. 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 Rök. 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 Rädsla. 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 Kyckling. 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 Nacke. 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 Brun. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Spela. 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 Mynt. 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 Simma. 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 Lång. Lång. Rök. Rök. Rädsla. Rädsla. Kyckling. Kyckling. Nacke. Nacke. Brun. Brun. Lära sig. Lära sig. Spela. Spela. Mynt. Mynt. Simma. Simma.
Skratt. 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 Rösta. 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 Tjock. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Botten. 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 Groda. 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 Gammal. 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 Skal. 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 Farbror. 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 Hacka. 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 Skratt. Skratt. Rösta. Rösta. Tjock. Tjock. Kolla på. Kolla på. Botten. Botten. Groda. Groda. Gammal. Gammal. Skal. Skal. Farbror. Farbror. Hacka. Hacka. Gråa. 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 Ton. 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 Hitta. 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 Fjäril. Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Bakåt. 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 Näsa. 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 Enorm. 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 Fotboll. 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 Sjunga. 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 Räv. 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 Grå. Grå. Ton. Ton. Hitta. Hitta. Fjäril. Fjäril. Bakåt. Bakåt. Näsa. Näsa. Enorm. Enorm. Fotboll. Fotboll. Sjunga. Sjunga. Räv. Räv. Vegetabiliska. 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 Kjol. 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 Skriva. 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 Kör. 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 Innan. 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 Linjal. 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 Get. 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 Sova. Sova.
Sova. Sova. Volleyboll. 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 Häftigt. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kjol. Kjol. Skriva. Skriva. Kör. Kör. Innan. Innan. Linjal. Linjal. Get. Get. Sova. Sova. Volleyboll. Volleyboll. Häftigt. Häftigt. Dansa. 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 Mage. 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 Skära. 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 Björn. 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 Ursäkt. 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 Dotter. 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 Tallrik. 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 Tidigt. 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 Anka. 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 Glädje. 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 Dansa. Dansa. Mage. Mage. Skära.
Fara. Björn. Björn. Ursäkt. Ursäkt. Dotter. Dotter. Tallrik. Tallrik. Tidigt. Tidigt. Anka. Anka. Glädje. Glädje. Ön. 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 Steka. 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 Se. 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 Gå. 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 Prata. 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 Myra. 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 Behöver. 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 Dröm. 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 Öra. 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 Ut. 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 Ön. Ön. Steka. Steka. Se. Se. Gå. Gå. Prata. Prata. Myra. Myra. Behöver. Behöver. Dröm. Dröm. Öra. Öra. Ut. Ut.
Ledsen. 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 Får. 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 Klocka. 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 Mygga. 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 Gym. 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 Avsluta. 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 Fisk. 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 Lejon. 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 Byxor. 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 Vatten. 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 Ledsen. Ledsen. Får. Får. Klocka. Klocka. Mygga. Mygga. Gym. Gym. Avsluta. Avsluta. Fisk. Fisk. Lejon. Lejon. Byxor. Byxor. Vatten. Vatten. Anlända. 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 Dryck. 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 Post. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Snabbt. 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 Vän. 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 Bota. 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 Kontanter. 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 Kontrollera. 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 Svår. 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 Anlända. Anlända. Dryck. Dryck. Post. Post. Läsa. Läsa. Snabbt. Snabbt. Vän. Vän. Bota. Bota. Kontanter. Kontanter. Kontrollera. Kontrollera. Svår. Svår. Måla. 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 Köpa. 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 Blåsa. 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 Höger. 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 Passera. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Knä. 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 Studerande. Studerande.
Studerande. Studerande. Törstig. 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 Brorsan. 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 Måla. Måla. Köpa. Köpa. Blåsa. Blåsa. Höger. Höger. Passera. Passera. Ring upp. Ring upp. Knä. Knä. Studerande. Studerande. Törstig. Törstig. Brorsan. Brorsan. Hjälte. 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 Socker. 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 Närvarande. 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 Inbjudan. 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 Flytta. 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 Stå. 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 Flygplan. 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 Levande. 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 Mänsklig. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Hjälte. Hjälte. Socker. Socker. Närvarande.
Närvarande. Inbjudan. Inbjudan. Flytta. Flytta. Stå. Stå. Flygplan. Flygplan. Levande. Levande. Mänsklig. Mänsklig. Skaffa sig. Skaffa sig. Modig. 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 Bära. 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 Lektion. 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 Armbåge. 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 Kvinna. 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 Middag. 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 Fot. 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 Håll. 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 Trädgård. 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 Par. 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 Modig. Modig. Bära. Bära. Lektion. Lektion. Armbåge. Armbåge. Kvinna. Kvinna. Middag. Middag. Fot. Fot. Håll. Håll. Trädgård. Trädgård. Par. Par.
Vakt. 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 Vänta. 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 Fattig. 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 Vilja. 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 Skrika. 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 Muskel. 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 Ägg. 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 Kock. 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 Kniv. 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 Svag. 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 Vakt. Vakt. Vänta. Vänta. Fattig. Fattig. Vilja. Vilja. Skrika. Skrika. Muskel. Muskel. Ägg. Ägg. Kock. Kock. Kniv. Kniv. Svag. Svag. Minne. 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 Hata. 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 Häst. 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 Bröd. Bröd. Bröd.
Bröd. Lära. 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 Mor. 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 Låg. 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 Kort. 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 Skede. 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 Dö. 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 Minne. Minne. Hata. Hata. Häst. Häst. Bröd. Bröd. Lära. Lära. Mor. Mor. Låg. Låg. Kort. Kort. Skede. Skede. Dö. Dö. Ris. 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 Steg. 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 Tumme. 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 Dun. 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 Tärningar. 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 Punkt. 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 I. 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 Barberar. Barberar.
Barberar. Barberar. Skrivbord. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ris. Ris. Steg. Steg. Tumme. Tumme. Dun. Dun. Tärningar. Tärningar. Punkt. Punkt. I. I. Barberar. Barberar. Skrivbord. Skrivbord. Ha på sig. Ha på sig. Fängelse. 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 Byta. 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 Flyga. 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 Lyssna. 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 Lilla. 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 Säga. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Bild. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Fängelse. Fängelse. Byta. Byta. Flyga.
flyga, lyssna, lyssna, lilla, lilla, säga, säga. Stanna kvar. Stanna kvar. Bild. Bild. Använda sig av. Använda sig av. Njut av. Njut av. Ful. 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 Läsa. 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 Kust. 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 Tala. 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 Ben. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Sjuk. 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 Våt. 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 Förmögenhet. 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 Tacka. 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 Ful. Ful. Läsa. Läsa. Kust. Kust. Tala. Tala. Ben. Ben. Tycka om. Tycka om. Sjuk. Sjuk. Våt. Våt. Förmögenhet. Förmögenhet. Tacka. Tacka.
Målning. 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 Snabb. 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 Sälja. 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 Följ. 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 Efter. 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 Axel. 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 Läkare. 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 Sätta. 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 Gul. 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 Tror. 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 Målning. Målning. Snabb. Snabb. Sälja. Sälja. Följ. Följ. Efter. Efter. Axel. Axel. Läkare. Läkare. Sätta. Sätta. Gul. Gul. Tror. Tror. Ge. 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 Delfin. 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 Blåsigt. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Sax. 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 Stor. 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 Prova. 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 Sjuksköterska. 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 Fläsk. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Ge. Ge. Delfin. Delfin. Blåsigt. Blåsigt. Blomma. Blomma. Sax. Sax. Stor. Stor. Prova. Prova. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fläsk. Fläsk. Gifta sig. Gifta sig. Ung. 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 Sköldpadda. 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 Brandman. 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 Ko. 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 Golv. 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 Sväng. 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 Blå. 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 Förstå. Förstå.
Förstå. Förstå. Hund. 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 Både. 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 Ung. Ung. Sköldpadda. Sköldpadda. Brandman. Brandman. Ko. Ko. Golv. Golv. Sväng. Sväng. Blå. Blå. Förstå. Förstå. Hund. Hund. Både. Både. Plocka. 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 Dra. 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 Kärlek. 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 Lätt. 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 Leva. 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 Schema. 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 Mjölk. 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 Bomba. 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 Göra. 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 Mun. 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 Plocka. Plocka. Dra. Dra. Kärlek.
Kärlek. Lätt. Lätt. Leva. Leva. Schema. Schema. Mjölk. Mjölk. Bomba. Bomba. Göra. Göra. Mun. Mun. Beröm. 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 Tryck. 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 Ansikte. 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 Stolthet. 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 Bra. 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 Jobb. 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 Potatis. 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 Djur. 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 Lim. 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 Tandläkare. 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 Beröm. Beröm. Tryck. Tryck. Ansikte. Ansikte. Stolthet. Stolthet. Bra. Bra. Jobb. Jobb. Potatis. Potatis. Djur. Djur. Lim. Lim. Tandläkare. Tandläkare.